Yo, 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 tjo allihopa, välkommen tillbaka till ännu ett avsnitt av Between the Lines med mig, Elias Desport, podden som är avspelare, förspelare. Idag är vi out of bounds och idag är en speciell dag för vi har faktiskt, eller jag har faktiskt, äran att få spela in första avsnittet med en för detta spelare som idag sysslar med musik. En snubbe som har jobbat med bland annat Ken Ring, Sherry, Imenella, för några få. Riktigt bra grabb, riktigt skön bakom micken. Så vi säger välkommen till min broder KK. Keja, läger borsan. Tjo allihopa, tjo tjo, kul att få vara här. Det är bra, tack. Kom då. Det är lugnt, bra. Hur har du spenderat din söndag? Just nu jag har precis avslutat matchen mellan Chelsea och West Ham. Så just nu jag sitter här som en förlorare, men det är kul att få prata med dig, borsan. Du är Chelsea-fan, ha? Ja. Ja, den är jobbig, så jag förstår det. Hur går det för Chelsea just nu? Just nu, det är två matcher spelade. En kryss, en förlust. Så att, det är en tuff start på säsongen, men tough times never last, som de brukar säga. Exakt, kryss, förlust, ja, men det är inte överdrivet. Vi hoppas att det bara blir en ARK-mode och de tar 10 förluster i rad, liksom. Vi håller tummarna på att det inte blir en sån säsong. Bästa. All right, vi kommer köra igång, så vi behöver lite isbrytare för att komma in i avsnittet. Så, första frågan. Vem är den bästa svenska spelaren som du spelat med eller mot? Ja, det är en bra fråga. Alltså. Vem är den bästa spelaren som jag spelat med eller mot? Okej, får jag säga tre? För det är delat. Kör. Jag säger Jonathan Kebedom, Jobel Tekle och Johan Westerlund. Det här är riktiga legender för de som vet. Alltså. Berätta, vi börjar med Jonathan Kebedom. Nu ska berätta, vad var det som gjorde att de var så bra och så svåra? Liksom, om du berättar en och en. Ja, men för de som inte vet vem Jonathan Kebedom är, Järva, basketprodukt, Husby-spelare, otrolig individ, kan vara en av de snabbaste pointguardsen som jag har spelat med, sett. Och det han kunde göra med bollen från ena sidan av planhalvan till den andra inom loppet av de få sekunderna som det tog sig för att ta sig igenom. Aldrig sett någon kunna göra det han gör, så att... Otrolig spelare och ännu skönare person. Jobel Tekle, för alla som inte vet, vilket vore konstigt, en legend. Också en Husbybo. Fantastisk individ och kan vara en av dem. Alltså mest såhär, mångsidiga individerna på en basketplan. Och du kan lägga han på vilken position som helst från ettan till femman. Och han kommer ge dig, allt helt enkelt. Och... Det har varit otroligt att spela med han. Så honom måste man ju nämna. Johan Westerlund kan vara en av de bästa vänsterhänta basketspelarna som jag någonsin har sett och spelat med. Jag tror han är en KFUM central basketprodukt, senare 08 Stockholm, och var en del av det svenska And One-laget tillsammans med Olivier Lunga bland annat. Just det. Och, också otrolig basketspelare. Otroligt bra handles. En fantastisk, en speciell individ i alla fall, så som jag minns. Och en sjuk basketspelare helt enkelt. Sanning. Nej, Johan Westerlund, alla de där såklart. Jonathan jobbade i gymnasiet med båda de två, så jag fick se dem dagligen på träning. Men båda, som du säger, Jonathan var äckligt snabb. Alltså äckligt snabbt. Och Jobbes mångsidighet var, som du säger, det var väldigt underskattat på den tiden. För han var ju undersized, men han kunde göra så många grejer på planen som var nyttigt. Och Westerlund var ju bara Westerlund, liksom. Westerlund, alla, jag menar, det är, i alla fall alla i Stockholm vet ju Johan Westerlund, liksom, hur han var som spelare. Men han gjorde ändå några bra år i ligan också, så... Fast fan, nu när du säger det, Busha, nu det känns som att om jag inte nämner vissa spelare, jag kommer känna mig keff. Nej, men vet du vad grejen är? Det är en personlig fråga. Nej, herre, men det är en personlig fråga, för det är alla olika. För det är, vissa spelar mot grabbar när de var unga, som alltså jag och han var... Alltså, nej, men var du vet, nice, för mig, det är så här, du vet, för mig, klart att så här, spela basket på en hög nivå, det är en sak. Du vet, så här, det går inte att ta, det kan man inte ta ifrån. Sen så, precis som du själv sa, man har spelat mot folk som är nice, men som kanske aldrig riktigt fick den där chansen eller tog det där steget, eller du vet, andra saker kom i kapp, men
det finns bra basketspelare, brorsan, precis som det finns andra otroliga atleter eller musiker som kanske inte, du vet, får den där statusen som vissa andra, vilket inte betyder att de är sämre, utan men de här tre, sen om jag får kasta in två till, brorsan, jag hade sagt Olivier Naim från också BK Järva, en av de bästa trepoängsskyttarna jag sett i mitt liv, alltså han pullar upp från halva plan om det krävs, en kanon rakt av. Och sen jag måste säga till min bror, brorsan, Binyan Fegado kan vara en av de bästa basketspelarna jag har spelat med all around. För nu du har en hel start fem, alltså. Ja, jag var tvungen, brorsan. Det kändes kräftigt. Men de här grabbarna, om jag skulle få välja ett eget start, skapa ett eget basketlag med, du vet, individer som kan spela och som är, du vet, ändå från området. Och sen om jag fick göra en, två picks här emellan, jag skulle lägga den här femman, brorsan. Den här femman, jag är redo att möta vilken femma i stan som helst. Alltså. Aj, skärning, skärning. Vi går vidare till nästa fråga. MP3-spelare eller Spotify? MP3. MP3, han tog den. Känner nostalgiskund, ha? Kom on, det är så sjukt, du vet, när man tänker tillbaka på den tiden med MP3-spelare, det är, alltså, det, folk, man glömmer bort hur det var, du vet, som man skulle lägga in musik i MP3, man skulle sitta och hålla på en hel kväll, ladda ner musik, lägga in och det. Bro, jag är allt för tillgänglighet, förstår du vad jag menar? Speciellt i dagsläget, men det är någonting med den här känslan av att säga, ej, funkar det, kommer inte funka, ej, hackar inte, du vet. Exakt. Det, och sett, jag är redo att ta den där risken, och den känns lite mer verklig, om man ska säga så. Nej, jag hör det. Alltså, nästa fråga. Den här artisten blastar jag mest just nu? Just nu jag är inne på en Park Rush faktiskt. Jag är inne på Park just nu. Jaha, okej, du blastar Park just nu. Okej, hur kommer det sig? Var det någon speciell mod eller? Bro, du vet, jag har mina perioder, du vet. Ibland jag gillar att lyssna på det som är lite mer, du vet, det som roteras. Sen jag har dagar då jag bara, du vet, lyssnar på classics, och sen jag har vissa dagar inte lyssnar på hiphop alls, men de här senaste veckorna det har varit mycket Pac i lurarna. Pac kan gå jävligt fel, så jag fattar. Alltså, sista frågan, en grej som du måste ha i kylskåpet? Bananer i pyjamas, skärning. Men du har dem i kylskåpet direkt, eller? Alltså, brorsan, jag ska inte ljuga. Du vet, jag fick kritik häromdagen för att jag hade mina bananer i skafferiet, eller vad man säger. Och då, det var en familjevän som sa till mig, så här, lägg dem i kylskåpet istället. Så att nu de ligger i kylskåpet. Om det är bra eller inte, jag vet inte. Jag lär få kritik efter den här intervjun, men just nu det är bananer det handlar om, alltså. Eller det har alltid handlat om bananer. Ja, det är bananer. Ja, brukar du lägga dem i smoothie och såna saker, eller vad äter du? Tar du bara on the go? Bro, du vet själv basketnäring, brorsan, kvar i bananer. Sanning. All right, vi snackar lite grann om din bakgrund och sådär, vem du är. Så du är född 92, precis som mig. Och uppväxt framförallt i Husby, fast du hade en kort stint när du flyttade till Gärdet, men spenderade majoriteten av din tid i Husby. Så berätta lite grann om din uppväxt och hur det var för dig som ung kille, och vad du hittade på för saker och hur det var i skolan och så vidare, och så vidare. Ja, men brorsan, precis som du säger, jag är alltså från Husby, flyttade härifrån någonstans runt 6-7 till Gärdet, spenderade några år där. Min farmor som bodde med oss då innan vi flyttade, vilket, du vet, vissa som har följt min resa vet att jag är väldigt nära. Hon fick en egen lägenhet i Husby, plus att mina kusiner flyttade till Husby från Sundsvall, vilket blev ett så här ganska naturligt sätt för mig att så här fortfarande hänga kvar här. Så du vet, på lov, helger och andra dagar som jag kunde, jag försökte ju fortfarande liksom att så här, vara kvar i Husby. Och sen någonstans där i gymnasiet då, jag flyttade tillbaka in med min farmor på heltid, så jag har pendlat ganska mycket genom åren. Men så här, min uppväxt, alltså, den har varit nice, förstår du? Alltså, som många andra från Stockholm, du vet, man har en plats som man kallar för sitt hem, och sen man har pendlat runt genom att åka in mot stan eller, du vet, till andra områden där man har lärt känna människor. Om det inte handlat om basketmatcher, det kanske handlat om hemmafester eller, du vet, annat som man hittade på. Men
uppväxt fantastisk. Jag har verkligen ingenting att klaga på nu när jag tänker tillbaka, utan jag tror våran era var kanske den sista eran som verkligen fick känna den där, du vet, vad ska man kalla den här autenticiteten som kanske nu har försvunnit lite grann hos den nya generationen. Berätta om hur var det för dig i skolan? Skolan, det var bra. Alltså jag var helt okej i skolan. Jag hade såklart helt andra intressen. Men jag hade ändå ganska mycket, du vet, så här, inte press, men jag hade ändå en farsa som var väldigt noga med att så här, skolan kommer först. Och om inte jag liksom skötte mig i skolan eller fick de betygen som jag förväntades att få, då det var ingen basket. Så att jag skulle ändå säga att jag hade disciplin, men precis som vilken grabb som helst, jag kände att jag hade annat som ockuperade mina tankar. Ja, härligt. Men så när du flyttade till Gärdet, hur kom det sig? Varför tog du det beslutet? Eller kanske inte var du som tog beslutet, men varför liksom? Nej, det var definitivt inte jag. Men det var farsans beslut. Jag tror han såg väl saker och ting som höll på att utvecklas i området som var bortom min förståelse. Så han gjorde ju det beslutet. Det var bara att acceptera, brorsan. Alltså, det är klart att det var lite konstigt där i början. Du vet, man som vilken ung person som helst. Man tänker, ej, varför? Och sen någonstans, man blir van ju mer tiden går. Men alltså, jag vet inte, det var speciellt. För alltså, om man har varit på Gärdet, då man vet, det finns inte så mycket där. Fattar du? Det är inte, det är inte riktigt samma sociala vardag. Utan du vet, när man är från orten, det är mycket gårdsaktiviteter. Du är på gården. Oftast det är mycket mer människor från kanske så andra delar av världen, så man har en helt annan typ av social tillvaro. Och där, du vet, det var lite annorlunda. Jag tror inte riktigt jag förstod det då. Jag var för liten för att kunna någonstans sätta de här tankarna i ord. Men ju äldre jag blev så förstod jag ju definitivt att så här, okej, det här är annorlunda. Jag är annorlunda. Men typ den där obekvämligheten som kanske kommer med att man befinner sig på sån plats blev någonstans lite typ ett vapen man använder för att bara ta sig igenom. Så att jag tror inte riktigt att jag processade liksom läget förrän mycket senare i livet. Fattar du vad jag menar? Och basket blev ju definitivt ett sätt för mig att hantera typ den tillvaron. Så du nämnde att du fick tillbaka in med din farmor och ni har varit, ja, men som yin och yang liksom, i stort sett majoriteten av ditt liv. Berätta om din relation till din farmor, för det är ändå någonting som jag ska säga, det är inte så vanligt att liksom, man har sån tajt relation med liksom, sina mor eller farföräldrar på det sätt som du har, som ändå har bott med henne i nästan hela ditt liv. Så berätta lite om din relation. Fan, vart ska man börja, du vet? Nej, men alltså, som sagt, alltså, hon har ju alltid funnits där för mig, alltså, ända sedan jag föddes, så att hon är ju verkligen så här. Jag brukar skämta ibland och säga så här, ja, det är min flickvän. Fattar du menar? Så nära är vi och sån relation har vi där. Vet, ibland man går varandra på nerverna och ibland vet, hon är den personen som ser och hör allt som händer med mig innan någon annan får veta. Så att, jag är uppvuxen, du vet, i en kultur där man tar hand om sina äldre. Jag var väldigt nära min mormor och morfar också, som tyvärr gick bort för några år sedan. Min farfar, jag träffade aldrig han, så min farmor har varit liksom den här pelaren i vår familj som, du vet, är från den gamla skolan, som har de här värderingarna och som sitter på den här kulturen och kunskapen som många ibland kanske det söker efter när man försöker att så här, levla i livet i form av så här, spiritualitet och kunskap. Och hon har alltid funnits vid min sida och någonstans fungerat lite som en så här kompass för mig. Så att jag tror vår relation har vuxit ganska naturligt ända sedan jag var liten. Och jag hade nog inte velat ha det på något annat sätt än så. Så att hon är min närmsta vän, alltså mer eller mindre. Brukar, när folk frågar dig så här, var du bor någonstans, och du säger att du bor hemma med din farmor, brukar folk typ reagera lite konstigt då, eller hur, vad brukar folk säga liksom? Ja, det är klart, brorsan, du vet, när man det är klart, när man också är våran ålder, brorsan, det kanske också, det känns lite som den här filmen, vad fan heter den här, vad fan heter den, Steve Harvey baserade filmen när han såg någon i sin... Ja, jag vet inte, jag kommer inte ihåg det. Det är lite den där moden, men du vet, så här,
Min farmor har ju, hon bor ju också utomlands många, alltså många månader om året. Så det är inte som att hon är här hela tiden. Så att så här, hon kommer ju tillbaka när hon, du vet, är trött eller behöver komma och göra lite så här regular checkups på sjukhus och liknande saker. Så att så här, många gånger av året så är jag ju, så bor jag själv. Så hon bor ju mer med mig snarare än tvärtom. Mm. Men det är klart att vissa tycker att det är nice. Vissa tycker att det är fint. Och som jag sa tidigare, Bushan, så här, vi kommer själva bli gamla en dag. Och i vår kultur, det är så man gör. Man tar hand om sina äldre. Och jag är tacksam att jag har fått spendera de här åren i mitt liv med henne. Och ja, jag är bara tacksam, så jag bryr mig inte så mycket om vad folk tycker. Nej, jag hör det. Men jag är säkert en red flag för många. Oh shit. Alltså, det är bara kärlek ändå. Men det är som du säger. Hey. Alltså, det kan också vara en kulturgrej som du säger. För att det menar i... Ja, men västsvensk, skandinavisk kultur, vad man nu kallar det. Det är ju inte vanligt alls att man liksom... Ja, men bor med sina morföräldrar eller farföräldrar eller sina föräldrar efter vissa år liksom. Men sen om du typ besöker, ja, men tillbaka i Sydeuropa, Italien, Spanien, då kan du bo liksom en hel familj under ett och samma tak på kanske 10 pers liksom. Det är alltid olika överallt liksom, så det är inget rätt eller fel. Men jag bara tänker, jag måste bara ändå få en ganska rolig reaktion, kan jag tänka mig, när du ser att du bor med din familj. Klart, men den är befogad, brorsan. Ja. Alltså, det är som du säger, Sarah. Det är en kulturgrej och... Det betyder inte heller att, så här, att tillvaron kommer att se ut så här, eller ser ut så här hela tiden heller, utan det är som det är. Jag har ju planer nu när som helst också att bege mig till nya destinationer, så jag menar, så länge som jag kan, Bushan, jag är bara tacksam i slutet av dagen. Min farmor är 93, du vet, att, så här, att få, eller hon är 95. Så ja, så länge som det går, jag är tacksam. Kärlek. Men så du, som du sa, du kom ju på basket där när du flyttade till Gärdet, och jag tänker i såna områden där det finns mycket kids och så, så är det ganska vanligt, kan jag tänka mig, att man prövar på olika sporter, att man kanske går ut, man kanske träffar grabbar på gårdar och såna här saker. Och var det också samma för dig, att du testade på kanske det fotboll eller körde andra grejer innan du kom in på basketen, eller var det basketen som... Alltså, grejen är, jag spelade fotboll först. Så jag spelade fotboll när jag bodde i Husby i en förening, alltså, som hette Järva FC. Så jag tror det som blev Kista FC hette Järva FC innan. Så jag spelade fotboll. Så jag hade fotbollsdrömmar. Och sen jag tror när vi flyttade, då var ju jag tvungen typ att involvera mig i någon ny aktivitet. Så jag tror farsan då, han la mig på allt möjligt. Ja. Simning, du vet. Fotboll i något annat lag. Basket. Och sen jag höll på typ så här, spela fotboll, basket samtidigt. Jag tror till och med jag gick på tennis i typ 2 månader innan farsan catchade sig själv. Okej, det här är lite för dyrt, du vet. Så att det blev basket och fotboll. Och sen... jag fastnade för basket, och de som känner mig och har spelat basket, de vet att när jag var yngre, du vet, jag kom in i puberteten ganska tidigt, så jag var mycket längre än folk. Yes sir. Yes sir, vi kommer ihåg. Så du vet, jag spelade basket, och med tanke på de förutsättningarna, brorsan, basket blev ett naturligt val. Och sen typ någonstans när jag gick i 4-5 började jag spela fotboll igen. Och sen så höll jag på kanske så där i typ 2 år. Och sen farsan sa samma sak. Han bara, lyssna, du måste välja nu. För att så här, du vet, fotbollsskor, basketskor, massa utrustning, höger och vänster. Det blev ändå lite för dyrt. Och farsan var så här, det är bara välja. Och jag tror jag hade lite roligare i basket ändå. Och jag tyckte väl att jag var ganska bra på basket. Så jag var så, okej, men låt mig testa och se vart det här kan ta mig. Exakt, för du började spela i KF Central där, och som du säger, du kom in i puberteten väldigt tidigt. Jag kommer ihåg liksom att du var ganska lång tidigt, kommer ihåg. Och sen hade du liksom börjat växa till dig liksom, och liksom styrka, och kunde röra lite annorlunda än vad de flesta kunde göra på den tiden. Jag menar, det syntes ju på planen, för du var ju nice tidigt. Du var ju liksom dels var du fysiskt, du var atletisk, men också så var du... du hade en naturlig känsla för bollen och kunde alltså scora väldigt lätt. Och jag kan tänka mig att det ändå fick en del uppmärksamhet tidigt som spelare, eller?
spik alltså. Mm. Så för mig det var ju verkligen så okej, okay, så här, jag, det här är det jag ska göra. Och sen, som du själv var inne på, Bushan, så här, jag var ju en av kanske den enda eller en av väldigt få som såg ut som jag där jag spelade. Så att det var, jag stack ut, för att det var det som jag ville eller inte. Så jag tror att alla de sakerna i en var verkligen så här, mina verktyg så här, för att ta mig fram. Och jag var så här, okej, okay, låt oss se vad det här kan ta oss. Mm. Så basket blev definitivt min grej där. Mm. Så berätta om tiden då när du var i KF Central. Vad kommer du ihåg från dina första dagar eller år i klubben när du spelade basket? Alltså, du vet, jag minns inte så mycket, om jag ska vara ärlig, från de här tidigare åren. För vet, när man är ung, speciellt när man har levt ett liv som en själv. Mycket av de här tiderna är lite huller och buller. Men jag minns i alla fall att jag hade ett nice lag med fett nice individer. Och jag minns att jag, nu när jag tänkt tillbaka, så här, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara. För mig, med tanke på typ den jag är och min bakgrund och var jag kommer ifrån, och jag tror kanske många kan känna sig igen, speciellt när man är nice på någonting tidigt och man kanske har lite den här underdog-mentaliteten att såhär, okej, okay, typ det här är det jag ska göra, det här är mitt liv. För oss det var så här, jag tror många som spelade basket, de var så okej, okay, men typ jag ska bli proffs på det här, för att jag menar, det var typ lite den inställningen jag hade, så för mig det var verkligen allt. Och speciellt för att jag kanske, du vet, var lite annorlunda och hade dem och var nice. Så för mig det var verkligen så, okej, okay, typ det här är det jag ska göra och ingen ska stoppa mig från att göra det här. Och jag minns bara typ att min period där var fylld med väldigt mycket så här upp och ner, för jag fick ta itu med fett mycket saker personligt. Dels för att jag typ var den enda som kanske hade den bakgrunden jag hade. Och många andra upplevde jag som jag spelade med kanske inte riktigt spelade basket för samma anledning som jag spelade. Fattar du vad jag menar? Okej. Okay. Och det är inte för att säga att någon inte typ var bra eller att någon inte var seriös, för att alla kom ju ändå och tränade, men för mig det var verkligen så här, det är det här eller ingenting, typ, jag fattar. Jag förstår. Så när jag kände typ att människor tog det lika seriöst som jag blev dum, du vet. Och det är typ lite det jag tänker tillbaka på idag, vilket sen blev en av anledningarna till varför jag valde att så här, lämna alltså Central för BK Järva. För att jag kände typ att så här, okay, men folk tycker inte om basket lika mycket som jag. Folk vill inte spela i slutspelen. Folk vill inte, du vet, kanske det här lika mycket som jag. Och det var någonting som jag kämpade med ganska mycket på den tiden. Men annars för övrigt, alltså, jag hade en nice period där. Jag lärde mig fett mycket om människor som kanske inte, du vet, kommer från liknande, du vet, så här, bakgrunder och kulturer som jag. Jag lärde mig fett mycket om, du vet, så här, hantera känslor, med tanke på att det är det idrott gör, du vet, allt med att vinna och förlora. Och jag lärde mig fett mycket också om, alltså, hur jag skulle hantera mig själv som alltså en människa. Jag hade några fantastiska coacher under den perioden, bland annat Mike Banks. Just det, Sean Mike Banks. Exakt, som jag vet att din familj är ganska nära hans familj. Ja, yeah, for sure. Och Mike var definitivt en person som, så här, när han kom in och blev våran tränare, han förändrade allt för mig, fattar du? Så här, inte bara som basketspelare, men som, så här, som man, fattar du? Och det var en berg-dalbana, brorsan, för att svara kort. Men det var en väldigt lärorik period, måste jag säga. Men så, när du väl bytte lag och flyttade hem, så att säga, till Järva och spelade med dem, kände du att din mentalitet matchades mer när du kom till Järva med dina lagkamrater där än vad du gjorde i Central? Speak. Alltså så här, i slutet av dagen, många av de grabbarna som spelade där, det var också människor som jag hade relationer med utanför, fattar du? Så många av grabbarna jag spelade basket med centralt, det var inte nödvändigtvis människor jag hade relation med utanför plan. Och så att för mig det var så här, okej, okay, det här är grabbarna hemifrån. Jag ville alltid spela där, men jag fick typ inte ha farsan, för att han var så här, typ, här är du nu och här är det du ska göra, fattar du vad jag menar? Och även om jag försökte, du vet, så här, göra lite byten, jag gick på träningar och sånt, det var så här, nej.
Och just den dagen när jag var så okej, okay, typ. Jag minns det som igår, det är fett roligt. Så jag tror, jag var tillsammans med en tjej då, så vi hade typ precis gjort slut. Jag tror vi hade tagit tunnelbanan, så jag hoppade av i Fridhemsplan. Jag var på väg mot Husby. Mm-hmm. Och sen så träffade jag några av grabbarna då, Jonathan bland annat. Och de var på Fridhemsplans perrongen. Så han bara, typ, vart ska du? Och jag tror jag hade kommit från någon match själv. Så jag hade redan kläder i väskan. Mm. Så jag bara, brorsan, jag ska till Husby. Han bara, ej, vill du spela match med oss? Så jag bara, vart? Han bara, vi är några av grabbarna. Vi har samlat ihop ett lag, typ. Han bara, men, och vi är på väg, jag tror, de ska spela mot polisen i Farsta. Mm, okej. Okay. Så jag bara, typ, ajt. Så han bara, men bästa, han gav mig ett linne, typ. Sen på perrongen, vi tog typ en nice bild. Du vet, såhär, ej, du är officiellt signad. och sen jag taggade till matchen med grabbarna. Jag spelade och jag hade fett kul, du vet. Mm. Och för mig, det var bara så okej, det är så här det ska kännas, typ. Mm. Och ända sen efter den dagen, jag började träna med grabbarna, vi spelade. Då tror jag de själva, P90-laget, som är välkänt i Stockholm, mm, och i Sverige, om du frågar, mm-hmm, mig. Mm-hmm. De hade precis typ så här brytits upp. Och jag tror de höll själv på så här, ta reda på vad de skulle göra med sin basket. Och sen jag tror typ säsongen efter, eller två säsonger efter, så blev ju det Järva-laget som sedan vann division 2 och gick upp till Superettan. Just det. Som jag fick möjlighet att vara del av. Så att det kändes naturligt, brorsan. Det var som att, så här, att komma hem igen. Och jag kände som att jag var på rätt plats. Och jag, som jag sa tidigare inledningsvis, att jag spelade med några riktigt bra basketspelare. Och jag tror att det var det jag behövde. Att byta miljö. Mm. Och jag tror ända sedan det klivet att mycket i mitt liv har gått så som det har gått på grund av liksom den transitionen. Så att jag tror bara det var ödet att det skulle bli så. Mm. Så på tal om den matchen som när ni vinner mot, jag tror det var Eskilstuna, va, för att gå upp till var basketrätten då på den tiden, så var exakt. Den finns ju faktiskt fortfarande på YouTube, så om ni vill titta på någonting grynigt och old school från en vad är det, typ en söndag eftermiddag i Husbyhallen, gå och titta. Det är riktigt klassiskt material faktiskt. Ni som lyssnar på det här, gå in och sök på den där matchen, ni kan inte ångra er. På gud. På tal om den matchen, för folk som inte vet, om vi talar om BK Järva. Berätta om Nordkavs. Uff, alltså vad ska man säga? Det mest ökända och bästa supportergruppen som har funnits i Sverige. De tog sig från Stockholm till Sundsvall för att supporta Järvas damer. Mm-hmm. De pullade upp i Husbyhallen när vi spelade matcher med allt från Heja Ramso till liksom tifos till Bengal, allt möjligt du kan tänka dig. Jag tror inte basket Sverige har sett något sånt, så shoutout till Nordkavs. Jag kan berätta, när jag var och såg en match i Husbyhallen, jag pratade med Kasim om det här på ett tidigt avsnitt, när jag tror det var i SM, när Fryshuset eller 08 eller Söder Baskets U20-lag mötte Järvas urslag, så det var 90-årskullen, vill jag säga. Jobbe, Jonathan, Stefan Rydell, alla de här som du precis nämnde. Och Nordkavs var på plats. Och du var säkert på plats också, jag vet inte om du kommer ihåg den här matchen. Men jag kommer ihåg att när man kom in i hallen, det var så fullt. Alltså folk stod på baseline nästan. Alltså folk hade tårna på baseline. Det var folk runt hela planen. Folk hade klättrat upp i ribbstolarna. Folk stod upp på läktaren. Yeah. Folk satt bakom. Alltså det var det sjukaste jag sett i en sån där liten hall. Alltså, yeah. Alltså en grej med orten, med speciellt Husby. Husby har alltid varit en sån här, ett område som supportar alltså alla. Fattar du? Jag menar, låt det vara, du vet, fotboll, det är basket, det är musik, det är någon som har, du vet, startat något eget företag, mm-hmm, eller du vet, någon som har typ helt plötsligt, du vet, så här, är aktiv i något, vilket område som helst, alla är där och supportar. Och det där var alltså tidigt alltså supportersystem alltså i idrott, i basket, som jag tror inte någon hade sett förut. Mm-hmm. Vi var själv chockade, jag kommer ihåg när vi värmde upp. Vi hade ju fått höra, vi kände ju folk, förstår du, inte för att nämna namn, du vet. Men och de var såhär, typ, vi kommer. Så att när vi såg det där själva, vi var såhär, okej, typ, det är press. Mm. Förstår du? För lika mycket som folk från Husby är där och supportar brorsan, om det torskar, du kommer få höra. Ja, sanning. Så att det var bra tider alltså. Ja. Men
Sen efter Järva, då är typ där du börjat trappa ner karriären. Eller, ja, du känner väl att du kanske inte vill satsa lika mycket längre. Men vad var det som gjorde att du bytte spår och kände liksom att basket kanske inte var någonting för dig, eller att du bara ville göra för skojs skull, eller vad det nu var? Vad hände? Alltså vi gick ju upp till ettan. Mm. Och sen så förändrades ganska mycket inom föreningen. Mm. Jag tror, du vet, tränaren och jag tror massa grejer i styrelsen. Och det, mer eller mindre det laget vi kom upp med och den typ så här enheten som fanns kring var inte längre på plats. Så att det var ett helt nytt lag helt enkelt, fattar du? Mm. En ny tränare, en nytt system. Och den liksom identiteten vi hade haft höll sakta men säkert på typ att så här, bytas ut. Mm. Och vi hade massa nya spelare som kom, massa nya spelare som gick, och det var, alltså, vad ska man säga, Borsen? Det var en, jag tror vi spelade två säsonger, vi spelade en säsong, jag tror vi spelade slutspel, för vi kom inte över den här ribban man var tvungen att komma över för att vara kvar i serien. Just det. Så jag tror vi åkte ut, men det var något lag som inte skulle fortsätta spela, så vi tog deras plats. Okay. Så vi fick vara kvar en säsong till. Och sen så var det bara mycket grejer där rent basketmässigt som typ så här, inte längre stämde överens med typ så här, hur det var innan när vi kom upp. Jag höll på att göra musik personligen samtidigt, och sen typ jag släppte en låt, två låtar, och jag började få lite traction, spelningar, du vet, pengar. Och du vet, man kommer sakta men säkert upp i den där åldern där man också börjar reflektera lite över så här, ey, typ okej, nu jag har släppt en, två, tre låtar här, och nu jag får typ göra lite spelningar och pengar. Mm-hmm. Här, jag har spelat basket så här länge, och nu jag har kommit upp i den här åldern, du vet, så här, vad händer, förstår du? Så när många av grabbarna också lämnade laget, då tänkte jag också lite så här, okej, det kanske är dags för mig att så här, göra andra beslut. Så jag valde att satsa på musik istället, sanningen. Mm, jag fattar. Men, alltså då har jag ändå spelat efter det trots allt. Även fast det kanske var liksom inte, det var inte på sats, alltså så att du satsade. Utan var mer för jag kan tänka mig att du kanske motionerade, hade för skojs skull liksom att spela med grabbarna och sådär. Alltså sanningen är, jag spelade inte basket där från att jag lämnade Järva. Jag tror inte jag spelade basket på typ så här 2-3 år. Okay. Kanske mer. Okay. Alltså organiserat. Mm. Det var en period där jag kanske sköt någon gång och gameade med grabbarna. Men ingen så här organiserat. Mm. Sen så vill jag minnas att Husby Lions, som några av grabbarna från Husby satte ihop. Mm. Då joinade jag. Mm. Berätta om det. För jag vill säga att Husby Lions ändå skulle... Det verkade som ett tag för att det skulle bli... som nästa stora grej liksom på Husby, att det är ändå en seriös satsning och att liksom de ska organisera sig och bli ett seriöst lag, eller stämmer det? Alltså jag ska vara helt ärlig, Bushan, och säga så här, att jag hade inte så mycket koll på alltså, så här, strukturen kring Husby Lions och vad målsättningen var, fattar, utan för mig det var mer så här, okej, grabbarna var så här, okej, det, typ, den här möjligheten finns. Det här är typ vad vi tänker att vi gör. Det här är de som ska vara med. Typ vill du vara med? Så jag var så här, ajt, självklart, förstår du. Det är Husby, det är grabbarna, det är hemma. Jag spelar hellre här än någon annanstans. Mm-hmm. Sen exakt vad planerna var och hur det såg ut rent strukturellt, sånt där, jag har inte så bra koll på, så jag kan inte uttala mig. Men jag tror, är man från Husby, hör man att det finns ett basketlag från Husby och man såg vilka som spelar, jag tror förväntningarna automatiskt är ganska höga just för att det var den kvaliteten som fanns i det laget. Men vi spelade i tvåan, tror jag, två säsonger i rad. Jag vill minnas att vi vann serien båda åren i rad. Vi hade en ganska hög vinstmarginal. Men jag tror ekonomin och rent strukturen kring kanske inte tillät oss från att gå upp. Sen om målsättningen ens var att gå upp, jag vet inte. Men det var kul, Bushan. Det spelade inte så stor roll om du frågar mig idag. Nej. För mig det var bara nice att så här, spela i Husby. Ge området någonting att titta på och gamea. Och alltså, det är det viktigaste egentligen. Mm. Berätta lite grann om, för det har ju varit så också att du och Binta Dramma har faktiskt också haft basketläger på sommarna i Husby, där ni kids får komma från framförallt Järvaområdet då, men ja, det kommer kids från överallt kan jag tänka mig, som får komma på camp, och det är väl ungefär, vad är det, några dagar, 4-5 dagar kanske, om vi inte är helt ute och cyklar. Och där är allting är gratis också, eller hur? Det stämmer. Vi har haft två stycken basketläger. Mm-hmm.
Och vi har haft den under en helg. Mm. Ja, helg var ju så. Ja, så att det första året vi gjorde, då var det liksom bara basket en helg i Husbyhallen. Helt gratis, kostnadsfritt. Jag och Binta. Mm. Tillsammans med en massa andra individer från området som ställde upp som volontär. Mm. Och sen andra året gjorde vi det tillsammans med Folkets Husby, Unga Örnar, och sen hade vi även en fantastisk yogainstruktör och utbildning och alltså mat mer eller mindre. Mm. Och Melli som ungdomarna fick, och jag tror Adidas var med, exakt. Mm. Exakt, Adidas. Och det är ett projekt som vi har hållit på med. Vi har haft ett litet avbrott nu de senaste två somrarna. Mm. Men förhoppningen är ju att fortsätta med det projektet. Mm. Och vi har fått fantastisk feedback och det har varit fett kul. Mm. Att så här, få göra någonting med basket i området. Mm. Speciellt tillsammans med Binta. Mm. Så att, nej, det har varit riktigt kul. Men var kom själva idén ifrån? Var det bara så att helt plötsligt en lampa tändes och det var så här, shit fan, vi ska ha basketcamp i Husby? Hur kom det sig att ni började det här campet? Alltså om du frågar mig då, jag har alltid velat göra något sånt här. Du vet, för mig idrott och musik, det går hand i hand. Mm. Och vare sig jag spelar basket på, alltså så här strukturerat eller inte, jag kommer alltid innan jag ser mig själv som en musiker vara en basketspelare. Mm. Jag menar. Och så för mig det har alltid varit en grej jag har velat göra. Och med tanke på liksom det jag har gjort idag nu så här, med mitt skivbolag, med vårt klädesmärke, du vet, Go Get A Millionaires och Go Get A Music, så här, att ha en sportsektion har alltid varit så här, A och O. För att jag tror, bortsett från att man kan använda liksom den plattformen man har byggt, alltså till att göra bra skillnad och att ge tillbaka, om det är det man vill säga, så har basket varit liksom ett naturligt verktyg för mig att connecta med människor. Mm. Och det märker jag till och med i musiken idag, att många människor som jag känner eller som lyssnar på mig, de kommer från basket. Och hiphop och basket går hand i hand. Så för mig det var så här ett självklart val. Mm. Så jag tror väl att Binta, när hon var tillbaka, du vet, från corona, och vi hade snackat lite fram och tillbaka, och jag tror bara någon dag vi bestämde oss för så här, hej, vi kör. Mm. Och sen dess vi har fått möjligheten att göra basketlägret i Husby. Mm. Så att sen har du även spelat för en klubb i Järvaområdet som heter VGB, som står för Vision Generation Basket, eller hur? Som en klubb som är grundad av en av våra gemensamma kompisar, Jakoba Berry bland annat, som är där och håller det. Shout out till Jakoba som håller det mycket och har startat igång ett riktigt, riktigt, riktigt bra projekt, en riktigt bra grej faktiskt, måste jag säga. Mm. Berätta för dig som också varit med i den resan, så att säga. Berätta hur det har känts för dig att kunna ge tillbaka i form av VGB, där det är så många ungdomar och kids, framförallt tjejer, som är superaktiva och spelar basket. Alltså jag vet inte riktigt hur mycket jag ger tillbaka, ska vara helt ärlig. Men jag hoppas alltså så här, med ens närvaro, du vet, med de diskussioner man har haft med både folk runt omkring i hallen och i området och i laget, att så här, man har bidragit med något positivt. Men samma sak där, alltså Jakoba, shout out till honom, förstår du? Det projektet som han har där, det är fantastiskt. Jag har fått äran att så här, se det där projektet från tidigt stadie till vad det är idag. Och alltså all eloge till vad de har lyckats göra där, och det behövs verkligen. Och att se en förening med de resurserna som de har göra så pass mycket, det han ska ha en stor eloge. Mm-hmm. Men som sagt, återigen, alltså, jag känner Jakoba sen way way back. Mm. Och han var så här, hey grabbar, vill ni spela, kom hit. Mm. Du vet. Och vi var några stycken som från Husby också som valde att så här, gå dit och lira. Mm. Och det kändes precis som att vara hemma, bara att man var på andra sidan Järvafältet. Så att det var ett bra tillfälle att så här, få spela basket igen med folk man känner, och någonstans också, du vet, få vara med och bygga en förening som, du vet, senior. Mm. Och Bursan, återigen, det de har lyckats göra nu, jag såg att det gick jättebra för tjejerna i SM, var det, eller hur? Mm-hmm, precis.
Så du vet, det har varit fett kul att få vara en del av den föreningen under den korta tiden som jag var där. Så att, bara kärlek. Men jag tänker ändå, alltså, även fast du tänker så här, men fan, jag vet inte hur mycket jag är tillbaka, men jag tänker att det är så viktigt för alla kids egentligen har någon typ av förebild. Så jag tänker du ändå som en vuxen individ och som ändå sysslar med musik, och det kanske är många av de här ungdomarna som lyssna på din musik liksom, utanför hallen eller i hallen eller vad det kan vara liksom, som kanske ändå ser upp till det. Jag tänker att det är viktigt att ha sådana personer i närhet liksom, med sina ungdomar som ja, men kanske vill ha någon som kan socialisera sig med, som kan prata med, som också är från området och som man ändå kan bonda och connecta över, ja, men sporten, musiken, vad det nu är liksom, man kan bara skapa relationer. Så jag tänker allt sånt här är viktigt liksom, att ha oavsett vilket område egentligen. Så därför jag tänker fan, man är tillbaka. Klart, alltså, nej, men, och det är inte för att säga att, alltså, att det är inte för att säga diminish the impact, utan det är mer att jag tror när man själv är en person, i alla fall om du frågar mig, det är väldigt sällan jag tänker på det förstår jag. Utan för mig, det har alltid varit så här, jag hade tur att jag hade några nice OGs när jag spelade, fattar du menar, vissa som jag spelade med, vissa som jag inte spelade med, alltså typ så här. Och som kunde, men på våran tid det var också väldigt mycket, det var väldigt annorlunda, brorsan, det var annorlunda regler, så. Det var annorlunda kultur, det var en helt annorlunda epok bara. Så när någon äldre sa någonting till dig, du var tyst, det fanns ingen så här prata tillbaka nej. Eller så här, försöka förklara, utan det var så här, okej, typ nu jag måste bara visa, och till och med när jag har gjort om och gjort rätt, det är inte ens garanterat att jag får en klapp på min axel, utan det är så här, det är bara det jag förväntas att göra. Så det var mycket hårdare på våran tid. För sure. Så för mig idag, jag försöker bara vara med. Jag har alltid försökt att vara med själv. Visst, musik, och man har haft den möjligheten att få göra de sakerna man har gjort. Men för mig, eftersom att, som jag sa inledningsvis, jag har alltid sett mig som en basketspelare först. Precis. Det här jag kommer ifrån. Mm. Så jag har aldrig riktigt tagit med mig den där delen av mitt artisteri in i basketplanen. Fattar du vad jag menar? Det har aldrig varit min grej, för att jag är nice på basket. Jag vet att i slutet av dagen, du kanske ser mig som artist, men när vi väl spelar basket, alltså, fattar du menar? Jag kan spela med vem som helst. Och för mig, det är alltid den mentaliteten som jag har haft. Så att jag hoppas bara att alla de interaktionerna jag har haft med unga grabbar i hallarna, eller med tjejer som har befunnit sig i hallarna, som har spelat, att, så här, att de orden som jag har delat med dem har varit bra ord och uppmuntrande ord, och förhoppningsvis att de har tittat på mig och tänkt så här, ej, så där som han gör, jag vill också göra. För att människor tittar på andra människor mer än vad de tror, än mer än vad man tror. Det gjorde vi också när vi studerade det, de äldre grabbarna, det, hur rör de sig, vad gör de, och hur bär de sig själv. Så att det är lite mer så jag menar. Jag hoppas att jag har gjort någon form av impact på dem jag har träffat under min basketresa. For sure. Men, vare sig det har med musiken att göra eller inte. For sure. Men på tal om musiken då, nu ska vi byta spår. Och det är egentligen här varför jag tog hit också, pratar mycket om musiken och sådär. För jag, nu har jag känt det bra tag nu, med många gemensamma vänner och sådär. Och jag menar, vi spelar basket och det som jag sa sedan vi var små. Du tog en annan väg, valde musiken, och det har ju gått ganska bra för dig, måste jag säga. Men om vi backar tillbaka från dag ett, du sa där ungefär när du var i Järva att du började liksom, ja, men lalla lite grann musiken och experimentera lite grann, och liksom hade två till låtar och liksom, saker började gå bra för dig där. Hur började allting? Vad var det som gjorde att du kom in på musiken från första början? Liksom, kanske skrev din första rap, eller vad var det? Alltså, jag hade, du vet, jag skrev ganska mycket tidigt, fattar du, redan när jag gick så här, i grundskolan, typ så här, 7, 8, 9. Men då var det mer typ så här, kanske lite bars här och var, och kanske lite poesi, typ man hade hört någonting, man tänkte, ej, låt mig testa, du vet. Och sen sakta men säkert med grabbarna från Husby, du vet, det blev bara naturligt att vi så här, ja, men det fanns det fanns en studio på gården där i reaktorn. För de som känner till och inte känner till, det är en legendarisk, alltså, ungdomsgård som idag inte finns kvar, tyvärr. Men det var där vi fostrade mycket av, i alla fall jag fostrade mycket av min personlighet och min identitet, både som individ men även som musiker, om man ska säga. Så att vi gjorde musik där med grabbarna, och du vet, alltså så här, i ett litet rum, och du vet, där vi blev det som kom till att så här, kännas, eller där kom det som kom till att bli Krabban fram.
Och du vet, vi hade inga så här ambitioner på att så här, göra musik på någon seriös nivå och bli artister, utan vi bara lallade runt, fattar du? Det var tugg rakt av. Mm. Men där möttes ju massa individer, tankar och idéer, och till slut blev det bara tracks. Och sen släppte vi dem på YouTube, brorsan, och nästa sekund, de hade bara blowat så här, i området och lite utanför. Och sen folk bara såhär, hey, vilka är de här grabbarna som rappar och som inte visar sina ansikten? Och därifrån sakta men säkert, brorsan, jag fortsatte, och sen jag släppte typ min första singel 2013, vilket var Maria, och sen ända sen jag tror var det 2013 eller 2014? 2013. Ja, videon kanske kom året efter, eller? I don't know, bro, but we've been doing this. Nej. Men vänta, så du sa att det var alltså en grupp först? Alltså, jag ska inte säga att det var en grupp. Mm. Vi var bara ett gäng grabbar, okay, som hängde med varandra och som var från Husby och som var på den här gården. Och du vet, det var en safe zone bara, fattar du? Och till slut, eftersom att rummen var så tight, vi hade en regel. Vi bara, ey grabbar, om ni ska komma in, ni måste lägga en vers. Så det är därför, om du lyssnar på låtarna, de var fett långa. För att det var regeln vi hade bara. Och det var inte, och jag säger det för att säga att det var därför, det var inget seriöst. Mm. Det var bara en grej vi gjorde för att så här, dela med tillvaron. Och sen till slut, det blev vad det blev, brorsan. Och det är en epok som för evigt kommer att så här, komma sig ihåg. Och för mig personligen, det har varit liksom så här, det var där det började för mig. Jag fattar. Så du berättade, du droppade din första singel, Maria 2013. För er som inte har hört den, vill lyssna, finns Spotify, YouTube och allt sånt där. Spelade in en video med bland annat vår broder Filemon Goitom och Jonas Russom. Och lyssna, om du säger, lyssna, Fille nu, han kom bli arg på mig nu, känns det bästa att vi bara, för er som har sett den, ni har sett den, har ni inte sett den, gå in och lyssna på Spotify, hjälp en broder få lite extra cash i plånboken. Jag satt och kollade på den videon innan vi spelade in, och jag var så, shit, det har fan gått snart 10 år sedan, för jag har för mig att enligt YouTube i alla fall så står att den uppladdades 2014. Videon kan ha kommit 2014, men jag är säker på, om du kollar Spotify, så kommer Maria låten ut 2013, så vi är 10 år in. Ja, det är exakt, och det jag tittade, jag sa såhär, shit, det är fan 10 år sedan, alltså. Det känns som att det var igår, vet du? Yep. Jag kollar på hur du ser ut, hur Filemon och Jonas, liksom, alla ser ut som barn. Och även hon tjejen som ska föreställa Maria i videon gick jag i gymnasium också. Jag glömde bort vad hon heter nu bara för det. Men det var bara så här sjuk flashback, för jag kommer ihåg när låten kom ut, du vet. Och det var också ett annat sätt att spela in videos på då. Och det är ändå bara 10 år sedan kontra hur det ser ut nu. Alltså, nu är det ju superannonserat med drönare och allt och fan det är ner. Liksom. Nu, för då var det en kamera, man bytte vinklar och det var det liksom. Ja, så bro, ibland jag kollar tillbaka på den här videon och jag cringar som fan. Mm. Men samtidigt, den säger så mycket. För att om jag tänker på typ vart jag var, tittar jag på vad jag har lyckats, eller vad jag har gjort idag och hur mycket som har förändrats, det säger ganska mycket, du vet. Så att, sure. Nej, det var den där låten, det var där det började min soloresa. Mm. Exakt, så det blev först Maria, och sen så var det, efter det var det väl Leila, eller? Ja, alltså jag gjorde lite grejer däremellan. Okay. Så jag blev, exakt, så det är Maria, och då var jag på ett ställe, alltså på ett bolag. Mm. Och sen typ efter, ganska inte så lång tid efter det, så typ blev jag signad till Ken. Mm. Och sen där släppte vi en låt som hette Vad händer län? Mm. Vi gjorde en video på den i Husby också, den finns fortfarande, en av de smutsigaste videosarna som jag gjort, som jag tycker är, och bara för er som hör, smutsigt, det är inget negativt i det här sammanhanget, det är positivt, fattar du vad jag menar? Och sen så kom Leila, och sen kom mitt första album ut 2015. Mm. Eller hur, just det, Nyanser av blå, eller hur? Nyanser av blå, just det. Men jag tänker, vi går tillbaka till Leila, för första, det var en singel där, Maria, sen nästa, inte nästa, men det var en annan låt, Leila, som fick mycket traction i alla fall, vill jag säga. Den var många som tyckte om det låter lite mer, ska man säga, mainstream-hållet än kanske Vad händer län med Ken Ring. Orientalisk, exakt. Var det någon som kom och frågade dig, så här, fan, vilka är de här tjejerna du sjunger? Vem är Maria? Vem är Leila? Eller var det typ så här att det var någonting att du skete i, liksom? Hur var det?
klart, brorsan, du vet, så här, det var fett med frågor. Folk bara säger, vad händer? Mm. Vad tror han? Du vet, vad menar han? Bara massa guzzar, du vet. Och, men det, brorsan, man tänkte inte så mycket på vad man gjorde då. Mm. Det var inte så kalkylerat. Det var inte så organiserat. Utan för oss, det var bara så, okej, okay, vi gör musik. Jag hade väl också hittat min stil lite där. Men jag tror definitivt Maria Leila, det satte mig lite i ett fack där. Mm. Och sen det var så, okej, okay, men vad kommer näst, du vet? Men det var bra tider. Ja. Rakt av bra tider. Men så när du blev signad till Ken, berätta om det. För att, jag menar, Ken är en av de största, om inte den största, som vi har haft inom svensk hiphop. Så när du blev signad till honom, hur kände du då? Alltså det var ju stort, du vet. En person som man har lyssnat på genom sin uppväxt och sen helt plötsligt får möjlighet här och du vet, man får veta att det finns ett intresse från hans sida. Det var bara liksom, jag var ju tacksam. Mm. Så att jag skrev ju på där sen. Och sen så var vi i ganska snabb fas med att spela in mitt första album och sen så var jag ute på turné, alltså med honom. Alltså typ 2 år i sträck, så att nej, det var fantastiskt, brorsan. Ja. Den där tiden var väldigt speciell. Alltså det var en väldigt så här, speciell period i mitt liv. För att jag lärde mig fett mycket, inte bara om musik, men även om mig själv. Och jag fick även se de andra delarna av landet som jag inte hade fått se via basket. Ja. Så att jag är verkligen så här, basketen och musiken att tacka för att få så här, ha res runt i landet och se alla de här städerna som jag säkert aldrig hade fått se om det inte var för de sakerna. Ni vet vad det handlar om, det är Between Lines med mig, Elias Desport, podden som är avspelare, förspelare, producent Andres Alvin. Håll utkik efter del 2 av detta avsnitt.